Vart går EU? Två utvecklingslinjer följs samtidigt. 1. Steg tas mot mer av centralisering och mer av överstatlighet. Mer makt samlas i Bryssel. 2. Det sker en geografisk expansion med allt fler medlemsländer. Med Lissabonfördraget får EU en gemensam utrikes- och säkerhetspolitik. EUs lagstiftning blir också överordnad medlemsländernas. Parallellt med koncentration av mer makt till Bryssel talas det mycket om regionernas Europa. Den gemensamma nämnaren är att tona ned den nationella nivån och försöka komma bort från nationalstaterna. Antalet medlemsländer är år 2009 uppe i 27. Bland kandidatländerna finns Turkiet, som ligger i Asien. Efter införlivandet av de baltiska staterna och östeuropeiska länder som Bulgarien och Rumänien kan Ukraina stå på tur. Dessutom kan en utvidgning söderut vara förestående. Associeringsavtal finns redan med ett antal arabländer på andra sidan Medelhavet, som Marocko, Algeriet, Tunisien och Egypten. Hittills är sådana avtal vad som har föregått medlemskap. Bland annat den franske presidenten Sarkozy har uttalat sig för en medelhavsunion. Man håller alltså på att bygga ett imperium. Som en gång det romerska riket. Som det forna Sovjetunionen. Eller som det kortlivade tredje riket. Medan Hitler expanderade genom våld, krig och militära resurser tillämpar dock EUs makthavare andra metoder. Hur hålla ihop en sådan koloss som EU har blivit? Redan nu under finanskrisen märks ju spänningar. Här finns de två klassiska metoderna. 1. Morötter, det vill säga belöningar i form av pengar och status. 2. Piskan, det vill säga bestraffningar eller hot om obehagligheter. Kopplat till det senare finns ett tredje instrument, nämligen propaganda, genom massmedia och lojala talespersoner. Påverkan av åsikter och uppfattningar av verkligheten. Hjärntvätten. När det gäller morötter är det mest extrema exemplet förmodligen förmånerna till kommissionärerna. Margot Wallström har en månatlig inkomst på cirka 250 000 kronor. Till detta kommer pensionsförmåner. Detta omfattar ett avgångsvederlag på 5 miljoner kronor plus 1,2 miljoner kronor årligen från det att hon fyllt 65 år. EU-parlamentarikernas löner höjs under år 2009 till 86 000 kronor i månaden. Utöver detta kan de ta del av en mängd förmåner i form av ersättning för resande, måltider, anställda, kontor och så vidare. Man har alla möjligheter att anställa medlemmar ur sin egen familj till välbetalda jobb. Som Kurt Lundgren redovisade på sin blogg blir det inte svårt att därigenom totalt komma upp i förmåner motsvarande ett par miljoner kronor om året. Sedan har vi hela kadern av byråkrater, lagtolkare och experter på skogen av paragrafer. Dit hör också alla översättare och språkkunniga. Även bortsett från inkomstnivåerna ger detta en status och tillhörighet som skapar lojalitet. Tack vare EU-projektet får dessa personer en roll och betydelse som de annars inte skulle ha haft. Tar man med alla EU-byråkrater, även de som arbetar utanför Bryssel, så handlar det om 100 000 personer eller mer. Utöver morötterna och de stödtrupper som dessa kan skapa finns alltså en rakt motsatt typ av åtgärder. Hit hör en likriktning och en anda av intolerans som kan vara svår att så att säga ta på. Den blev dock tydlig när Tjeckiens president Václav Klaus skulle tala inför EU-parlamentet i februari 2009. Många ledamöter marscherade ut i protest,
De vägrade att lyssna på hans mot överstatligheten kritiska synpunkter. Fuel to the melting pot of the present type of European integration, or to suppress the role of member states in the name of a new multicultural and multinational European civil society. These are attempts that have failed every time in the past because they did not reflect the spontaneous historical development. Up to the European level can have repercussions. Steg har redan tagits inom EU i riktningen att lagstifta mot avvikande åsikter. Först blev det olagligt att, som det heter, förneka förintelsen. Detta blir dock luddigt i kanten. Vad innebär det mer exakt att förneka denna? Har man förnekat om man hävdar att det var färre än 6 miljoner judar som dödades? Utrymme ges här för godtycke, vilket ger möjligheter att i största allmänhet komma åt dissidenter. Vidare blir det brottsligt att, som det heter, uppmana till hat mot etniska grupper. Men vad blir det mer konkret som ryms där? Räknas det som ett brott redan att kritisera massinvandringen och det mångkulturella projektet? En ramlagstiftning har antagits med denna lydelse. Logiken i åsikts- och tankeförbuden blir att man behöver kunna övervaka och kontrollera så att ingen överträder lagen. Telefonavlyssning och registrering av misstänkta åsiktsförbrytare kan komma att ske i stor skala. Den nya tekniken ger här möjligheter som tidigare inte fanns. EU kan medföra ett verkligt storebrorssamhälle. Nästa steg blir att skaffa fram de medel som krävs för att kunna gripa förbrytarna och att verkställa bestraffningar. Vad är slutmålet för EU? Vet ens EU-ledarna själva det? Klart är i vilken riktning som utvecklingen går. Här finns det spår som förskräcker.